det har varit en omtumlande sommar rent generellt. Mycket, mycket spelare in och ut och ja, Pekka lägger av, blir ju känslomässigt också liksom, att han avslutar karriären. Så det är klart, det har varit en omtumlande sommar, men det är ju så det fungerar. Klarar du utan Viktor Arvidsson också nu då, framöver efter traden? Ja, får se. Det är klart att liksom just att tappa han som man ändå spelar med i stort sett. Ja, bra många säsonger i rad nu, liksom kedjekamrat och... Det är klart det blir speciellt tappa han, tappa Kalle, Ryan Ellis. Det har varit några spelare som jag sa, Pekka också, just som har varit där länge. Och sen är det ju så som det fungerar. Men just Viktor specifikt har man ju spelat mycket med. Så det blir ju tapp, men samtidigt så har vi andra bra lirare också. Så att vi ska hitta en kemi med någon annan. Man kommer in i varje säsong med planen och tanken att det ska bli den bästa säsongen hittills. Så det har väl varit lite hackigt sista tiden just med skador, diverse säsonger och missa matcher på grund av det. Och det är ju något man givetvis försöker undvika. Liksom. Sen är ju oturen framme, kan man inte göra så mycket åt. Liksom. Men det är just det att man försöker få ihop en hel säsong. För jag känner att jag har riktigt, ja, spelar ju riktigt bra i perioder under säsongen. Liksom. Även den här säsongen spelar bra, missar 17 matcher. Det är tufft att komma tillbaka efter en sån precis innan slutspel. Liksom. Så att det är väl just att försöka ja, vara skadefri, fortsätta och utvecklas, ta nästa steg. Vad är känslan kring OS då? Det blir ju, ja, det är en jäkla möjlighet. Förhoppningsvis så får ju först och främst en spelare komma och sen lär man ju ta en tröja. Så att det är väl egentligen det som, det är givetvis ett stort mål under säsongen att ta en tröja till OS-truppen. Liksom. Och det är ju någonting som man absolut har med sig under hela sommaren, fram till säsongen och även under säsongen.